Ja, vi är sedan fast slalombacke här och då träffar vi två tjejer. En som heter Johanna och en som heter Elin. Hej. Vad gör ni i backen då? Vi åker skidor. Vi åker skidor. Ja, är det speciellt ni gör här då? Ja, vi har specialträning för att bli bättre. Med dörra.se. Jaha. Vad gör ni? Vad är det ni tränar på då? Vad tränar vi på? Vi tränar på att åka bättre skidor. Skära liksom. Kanta, carving. Okej. Men kan du inte göra det utan tränare? Nej, det är lättare när man har en bra tränare. En grymt bra tränare. Ja, ja, så det är den backen åker då? Ja, det är den backen åker. Ja. Med dörra.se. Okej. Och det funkar bra? Ja. Vad har du gjort idag för någonting typ av träning då? Jo, jag har åkt i en bana. Ja. Den där, som inte syns. Okej. Och så sen så, ja, jag har tränat i den. Någon speciell teknik då? Ja, carving-tekniken, den nya tekniken.